Hej allihopa och varmt välkomna till Mimisen Skolas YouTube-kanal. Den här videon är en video specifikt till dig som har en liten hund. För det här är någonting som jag nu på senare tid har märkt att jag haft riktigt stor nytta av. Och det är för att Nicky har blivit opererad för ljudmär. Och då har hon inte fått hoppa. Och vi bor i en lägenhet med trappor. Och sen så är hon då sydd stora delar av magen. Och då vill man jättegärna då bära upp henne i såret så att säga. Och då tycker jag det har varit väldigt smidigt att då bara tala om för henne att gå och lägg dig i den här. Jag stänger igen den här. Bär upp den. Går ut. Och sen får hon göra det hon ska. Och sen gör vi samma sak när hon ska gå in. På så sätt har jag inte behövt bära henne i själva stygnen. Och hon har inte behövt hoppa i trapporna. Och eftersom att Nicky ska ta det lugnt så tänker jag att jag visar med Mio hur man kan lära in det här. Kom. Och så slänger jag in en till godis. Bra. Och när jag har slängt in tillräckligt många godisar så börjar jag istället säga Mio, kom här Mio, gå in där. Bra, duktig kille. Och när han är på väg in där så ja, belönar jag han. Mio, gå och lägg dig. Bra, duktig kille. Kom då. Kom. Mio, gå och lägg dig. Bra, duktig kille. Kom då. Och sen så tänker jag att han ska vara i den här buren lite längre. Mio, gå och lägg dig. Mio, gå och lägg dig. Sen så tänker jag att jag rör lite på den här buren. Gå och lägg dig. Bra. Stanna. Stanna. Bra. Duktig kille. Mio, gå och lägg dig. Stanna. Stanna. Bra. Duktig kille. Mio, gå och lägg dig. Stanna. Och så vill inte jag att han ska hoppa ur den här på en gång, utan han får gärna vänta en liten stund. Bra! Duktig kille! Bra! Mio, gå och lägg dig! Här, gå och lägg dig! Och stanna där! Rätt! Duktig kille! Och när man har hållit på så ett tag så tänker jag att då kan man börja lyfta upp hunden lite grann. Och så småningom så bär jag den här lite mer och lite mer. Så att hunden helt enkelt lär sig att det som sagt är helt okej att vara i den här buren oavsett om den står stilla eller om man bär omkring på den här. Och nu kanske du tänker så här, ah, fast är inte det där ganska besvärligt att då släppa omkring på den här buren? Och jo, det är faktiskt ganska besvärligt. Men saken är den att har man en hund som är då nyopererad, som inte får hoppa eller sånt, så är det ganska smidigt att hunden då kan gå in i den här buren och som sagt bara tycka att det är helt okej att vara i den här när man till exempel ja, bär henne ner för trappen. Och någonting som jag tycker är riktigt bra också är om man kan ha den här buren framme hela tiden. Man kanske lägger någon mysig filt eller man kanske lägger in hundens bädd eller egentligen vad som helst. Och att man då använder den här som en liten koja hemma. Men att man då inte stänger den här när man är hemma.
Med det sagt tackar jag för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du gillar den och ha det bästa allihopa tills vi syns i nästa. Hejdå!